Går in i huset med ett mål, att bli influencer med rabattkod på fillers och tandblekning. Vad är grejen? I den här podden så reser vi runt om i Sverige för att träffa olika kompisgäng. Och idag så är vi i studion här i Stockholm med Lazaro, Vilma och Morgan. Och vad är grejen med er? Vi har varit med i realityprogram som heter Love Island. Love Island är ju ett datingprogram så man åker dit för att hitta kärleken, men också det finns ju en summa med pengar man kan ta hem om man vinner programmet liksom. Klickade ni med varandra direkt när ni kom in? Ja, men det tror jag vi gjorde. Ja, men jag tyckte om er. Eller fast du tyckte att jag var nonchalant. Ja, men du var lite typ så här stel i början. Alltså hon gillade liksom min kompis och jag hade inte heller någon så här intentions av att liksom gå för det. Utan, var ni coupled up? Ni dejtade nej, varandra? nej. Utan Nej, jag har inte dejtat någon av de här. Inte? Nej. Varför valde ni att söka in då? Var det pengarna eller kärleken? Nej, men jag sökte in för jag har varit singel länge och vill göra något äventyr. Och sen vill jag väl inte ha pengar liksom, såklart. Morgan, du då? Jag sökte inte. Du sökte inte? Hur fick de dig? Det är en fråga jag ställer mig själv än idag. Jag har ingen aning. Varför filosofiskt? Ja, det brukar folk säga att jag är ibland. Men, nej, men de skrev till mig på Instagram och jag har alltid varit privat. Så de bara gjorde en bra analys på en kille som mig. Sökte du in eller blev du scoutad? nej, jag sökte faktiskt in. Men det var för att min kompis ville inte gå in själv. Så vem är din kompis? Andrew heter han. Filip, han hade ett smeknamn, vet han? Drewski. Alltså, oh my dog alltså. Okej, men jag måste fråga, hittade ni kärleken när ni väl var där? Nej. Alltså jag trivdes bra, men det funkade inte till slut liksom. Så. Nej men exakt, alltså jag hängde ihop med Andrew i princip hela vägen, men och även utanför, men inte nu i dagsläget då. Så nej, vi är inte ett par idag. Ifall ni var där, om ni kunde ta pengarna skulle ni bara tagit dem och sprungit iväg? Nej, alltså hela summan. Ni blir så nervösa när jag ställer frågan. Ni sa ni gick för kärleken, vad händer? Ja, men grejen är så här, alltså det finns ingen det finns inte det valet att man bara kan ta pengarna. Va? Nej. Man kan inte kasta kulan. Nej, man kan inte göra så. Nej, alltså man men delar på pengarna. Annars nej. Ja, Matilda. Jag hade inte kastat. Han hade inte kastat. Okej, men jag frågade AI hur en stereotypisk reality-deltagare skulle vara. Är ni beredda på svaret? Okej, så här, det här är vad AI svarade. Kan säga jag är lojal och ändå flirtar med någon 5 minuter senare. Går in i huset med ett mål, att bli influencer med rabattkod på fillers och tandblekning. Oh my god. Förlåt. Söker kärlek men gärna lite kaos på vägen. Håller ni med? Morgan, vi tänker börja med dig. Oj. Ja. Ja, men alltså det är ju det, ja. Den träffar nog några. Okej, men har ni fått några samarbete med tandblekning eller fillers? Ja. Tandblekning, ja. Om jag skulle få det för tandblekning hade jag känt mig lite disrespektad, som att jag behöver det. Nej, jag skojar. Nej, tyvärr, jag har inte fått det. Ville du bli influencer när du sökte in? Nej. Eller när du tackade jag? Nej. Vill du bli det nu? Nej. Okay. Alltså jag tycker det bara är kul att vara med på alla grejer. Men känner ni att ni får typ såhär andra fördomar som inte kanske nämndes här? Ja, kanske bartender eller säsonger på Rhodos typ. Ger mig väl lite så här deltagare, reality-deltagare vibe typ. Ja, och sen skulle jag säga kanske så här att om man pratar lite utseende med typ många av killarna, alltså det är väldigt mycket tatueringar och en viss klädstil. Vilken typ av tatueringar tänker du på? Vad sa du? Vilken typ av tatueringar tänker du på då? Nej, men jag vet inte riktigt, alltså det kan ju vara alltså inte din stil, alltså det är inte det. Nej, men jag tror ni fattar nog. Beskriv. Men det är så här skitmycket tatueringar. Alltså jag tycker det är väldigt snyggt med tatueringar, men det är tatueringar över hela kroppen då. Ni liksom var halsen som en far. Ja, men jag tror ni fattar. Och sen en viss klädstil. Alltså jag tänker så på gamla Ex on the Beach-deltagare eller liksom. Ja. Okej, men varför är man med på TV för att hitta kärleken
och inte tjäna på något sätt? Alltså du tjänar inte pengar på att vara med där. Eller får ni betalt? Hur mycket får ni betalt? Får vi säga det? Jag vet inte. Ja, det är ingen sekretess på Eller vi det. kanske fick olika också, jag vet inte. Ja, det var ju 500 om dagen. Ja, det är 500 500, men ja, det förhandlade fick jag du? Jag sa att jag ville ha 650. Okay. Fick Och du fick det? Ja. Ja, fan. Jag ska förhandla. Så ni tjänade ju pengar på att vara med, men tjänade ni någonting efter? Alltså samarbeten och så? Ja, jag gör det. Ja. Jag har ju haft ett mål hur mycket jag vill dra in liksom, på ett samarbete och det målet har jag nått. Så det känns väldigt bra. Men Lazaro, ville du vara med för att bli känd? Eller var det verkligen bara vibes och kärlek? Nej, alltså lite både och. Jag tycker det är kul att vara med på tv. Att komma in på Spybar liksom? Vem var det? Nej, men alltså bara en rolig grej liksom. Jag tycker det är kul att typ bryta mönster. Jag jobbar ju som ekonomiassistent och det är liksom samma sak måndag till fredag. Helg och sen tillbaka igen. Och sen borde man på fredag liksom? Nej. Jag skojar. Men ni syns ju väldigt mycket på sociala medier. Och det kan ju komma i samband med att man får hat. Har ni upplevt något hat alls? Så kan vi börja med Morgan. Nej, Inte? typ inte. Nej, det Jag tror jag lugnt för dig. en av de få som klarsynnade. Varför tror du att det är så? Varför tror du att du har liksom kommit undan? Nej, men jag är bara en trevlig kille. Liksom. Vad ska man ha till mig? Nej, jag vet inte. Men jag var inte med i programmet lika länge som er. Man blir lite galen inne i villan. Så att och så vinklar de mig ganska bra. Alltså, jag trodde att de skulle vinkla mig lite sämre. Det gjorde de inte. Tack så mycket produktionen. Tack. Uppskattas väldigt mycket. Vadå, gjorde de dig så här skönare typ? Nej, de gjorde mig tråkigare tycker jag. Alltså, men seriöst. Jag var ju bara lite chill guy liksom. Det var som att jag bara satt så här och bara var lite död. Jag har egentligen lite mer energi och kanske lite mer att säga till om. Men det kanske snarare sagt bara var bra. Du fick typ inte hat, men fick du något hat? Ja, det har jag fått. Hur såg det hatet ut? Nej men så här, jag blev också vinklad väldigt bra i programmet, men det kom nog mer i efterhand, för att det var under Casamor-perioden liksom, så uttryckte jag mig lite klantigt kanske, och det var då det började, men ja, jag tycker det var lite överdrivet. Vad var det du sa? Jag sa att det är lite speciellt att komma från en mindre stad. Men grejen är att alltså, jag har verkligen försökt så här förklara mig flera gånger, och att jag är precis men jag är i princip uppväxt också ute på landet, så det är så här, jag har kunskap om hur det är att växa upp i en liten by. Alltså det är så, jag vet hur det fungerar, jag vet att alla känner alla och hur folk beter sig. Vilket typ av hat fick du, förutom det här med kommentaren? Ja, och sen fick jag ha, ja men och det då började med då, för då nu skapas 2 hatkonton av mig då, och mitt utseende då, för de tycker att jag har hoppat på, och då är det typ att jag har dubbelhaka, jag vet inte. Ja, och typ att jag är ful bara. De zoomar in på mitt ansikte när jag ligger och solar, och typ är så här helt svettig och har dubbelhaka. Men påverkade det dig på något sätt alls, eller var det bara? Nej men alltså när jag vaknade upp och fick se det så var jag inte jätteglad. Det är klart jag blev ledsen, men nu efterhand så typ garvar jag åt det. Jag försöker alltså spela lite tuff liksom, och så här, jag vet att ni vill vara som mig. Måste man spela tuff om man är med i ett sånt här program? För alltså kommentarerna, man will eat you up. Fattar ni vad jag menar? Jag tror man måste ha is i magen typ. Is i magen? Jag har hört det förut. I'm from the ghetto guys, we don't use that. Nej men jag tror man kanske så här, jag har fått höra så här, du heter i leken, då får du tåla det typ. Alltså lite så, jag vet inte Ja, lite så. Skinn på näsan. Ja, man måste ha lite skinn på näsan. Men jag tror att ingen av oss är egentligen förberedd på hur, alltså inte jag i alla fall, hur starka åsikter folk får om oss i programmet. Och din kommentar där, det var ju det så här, alla sa sånt till att det är ju så här, hela tiden. Tänk, du var där, vad är det, 6 veckor. På 6 veckor ser man en liten kommentar. Come on, alltså, Ja, men så här, det är ju inte så, it's not a deep liksom. Jag vet det. Men Lazaro, hur upplevde du hat? Alltså bara lite, typ. Vad var det för hat då? Jo, men mot slutet så bråkade jag över en boll typ med Linus. Alltså, och det var inte heller värsta grejen. Vi löste det direkt efter och sen
folk börjar lägga sig i och bara shit, han är fett omogen. Och det är så här, fan, vi är tävlingsmänniskor. Och jag är tävlingsmänniska. Och ja, jag blev sur då, men vi löste det. Och ja, folk fick det se ut som att det var värsta grejen. Men tror ni att det är någon skillnad på när det gäller hat mellan tjejer och killar som är med i programmet? Eller reality överlag liksom? Hur menar du? Ja, Eller- Att hur folk hatar på killar versus tjejer i sådana här program. Att det kanske var grövre hat mot Vilma än gentemot någon annan som också gjorde någonting wack i serien. Och jag vet, eller, alltså, Det fanns ju en kille som fick väldigt mycket hat. Och det var ju också väldigt tufft. Jag var faktiskt med han väldigt mycket och pratade om det. Jag var lite så här, jag får säga det själv, så lite när jag stack från programmet så blev det lite kaos. Ja. Men jag snackar mycket med honom att, alltså så jag tänker om andras kommentarer är att jag tycker man inte ska bry sig så mycket om vad andra tycker om mig. Jag ska ha en bra självbild om mig själv. Och jag ska inte bli påverkad av vad alla andra tycker om mig. Så att även om någon säger Morgan, du är så jävla bra och snygg och jag älskar dig liksom. Då är jag så här, tack. Men jag måste älska mig själv. För att nästa gång när någon säger du är så jävla, alltså jag hatar dig, jävla allting. Då ska jag inte heller ta åt mig. Jag måste kolla på mig själv och bara, men är jag det? Nej. Alltså kan någon typ göra en quote? På riktigt, det var så iconic. Alltså tack. Alltså. Kommer ni ihåg den här debatten i Paradise Hotel med övergreppet? För nu måste man ju ge ett samtycke innan man ligger med varandra. Hade ni såna regler också eller var det hur såg det ut? Tumme upp. Ja. Vadå, innan man bara... Ja, det är sant. Men man hade ju också ett snack med produktionen. Att så här, känns det här bra? Känns det här okej? Och då måste ni tumma upp innan ni rör varandra. Liksom. Ja. Så det var... Eller fortsätt. Nej, alltså jag bara minns att det var många gånger man typ skulle ligga och sova och så bara hör man i högtalaren. För de är högtalare överallt så att de pratar med oss. Klockan är liksom, alla försöker sova, det är helt mörkt. Tumme upp. Och så hör man bara väcks från ingenstans. Så är det några, så vet man att det är några här Era runt omkring freaks. som är freaky as fuck. Liksom. Men alltså nu, man sa det en gång va? Och sen släppte de eller hur var det? Ja, eller nej, men jag tror man var tvungen att visa tumme upp innan varje gång. Ja. Men det här snacket hade man bara en gång. Jag frågar, vilket snack var det? Alltså då har man ett snack med produktionen så här, är du med på att gå längre? Vill du? Ja, precis. Varsågoda. Ja, det var så, ja. Sen är the moment gone. Vänta, var det exakt så det funkar? Eller hur funkar det? Ja, exakt så. Så de drar ut den från rummet och så blir det så här. Jag var vaken när det hände. Alltså, de frågade aldrig mig. Men, så de drog ut den i rummet. Och så de frågade på riktigt så här, bara, känner du dig bekväm ifall ni ska gå hela vägen? Jättebra. Känner du dig bekväm? Bra, okej. Men då går vi, så kan ni fortsätta. Gör man det tillsammans eller är det en och en? Nej, man gjorde en och en. Jag gjorde en och en ensam. Nu avslöjar jag att jag hade snacket, men man gjorde det. Och då var det de bara, Morgan, du verkar inte ha gått igenom det här också. Eller vadå? Nej, men jag minns bara från när jag vaknade. När... Ja, det var något par då. Det var väldigt många par som gjorde det. var ju de som det inte gick så bra för till slut. Tänkte ni på det här innan ni skulle in i programmet eller var det bara när ni kom dit ni insåg att oj, det här är ganska stort? Om vad då? Alltså det här med säkerheten kring sex och sånt. Alltså jag tänkte nog inte riktigt på det innan jag åkte dit, hur den skulle gå till med sånt där. Men ja, så man tog ju sånt på plats. Jag tänkte inte ens. Jag var ju medveten om att i Love Island så sov alla i samma rum. Alltså vi alla precis. delar rum. Så jag bara, det kommer inte ens, alltså, det kommer inte ske liksom. Nej. Ändå. Nej men okej, ja, men den inställningen, jag hade ju bestämt mig att jag inte skulle liksom ligga i tv. Så ingen låg alls. Jo, folk då. Jo. Men okej, och så alla bara hör liksom Booty Chiefs kläm. Men alltså ja, men det finns också ett rum som heter Hideaway. Så då gick folk dit. Vadå, så man kan bara gå till the Hideaway? Nej, sådär. man fick det. Man kunde vinna det rummet liksom, med sin partner. Alla som gick in klappade liksom cheeks. Så det var ju... Vad sa du? Alla som gick in till Hideaway. De hade extra kul. Eller de flesta. Ja. De flesta. Okej, nu är det dags för quiz! Jag tror på er sanningen. Okej. Vad är broken heart syndrome? Ska jag peka ut folk eller?
Nej men vänta lite. Jag trodde det Men ni skulle måste gissa. alternativ. Okej. Ja. Måste vi gissa? Broken heart syndrome. Ja, jag vet inte, man kanske blir hjärtkrossad ofta. Eller man känner sig hjärtkrossad. Okej, hjärtkrossad ofta eller? Man får lätt för att känna sig hjärtkrossad. Man får lätt för att känna sig hjärtkrossad, säger du. Vad säger du, Imma? Jag säger att det är det som händer med när man blir hjärtkrossad. Alltså symptomen typ. Men vad för symptom menar du? Då menar jag... Nej okej vänta, jag kanske... Nej men jag kan inte ens bra engelska här. Vet du, jag tänker så här... International. Ja, precis. International, Jag tänker yes. så här, det som händer med när man är hjärtkrossad. Typ så här, du faktiskt har ont i ditt hjärta. Och kan inte äta, du är ledsen. Du menar när man är heartbroken? Ja, precis. Men då vi har heartbroken Syndrome. För jag gissar då. Jag har ingen aning. Ja, gissa. Okej, nu är det sista gissningen. Gissa. Nej men vänta, det här tror Nej, men jag jo, det här ska Nej, vi absolut kan om. vi inte vara. Jo, Nej, men så här, det- men jag lovar, när du får höra svaret, du kommer vara så, ja, det är bäst här. Men det kanske är att man skyller ofta på att man är har blivit heartbroken. Så att man liksom säger bara, men varför har inte du en partner? Ja, jag har varit heartbroken, jag kan inte lita på någon. Det är alltså fett bra. Förstår du vad jag menar? Va? Oh my God, jag vill veta. Okej, nu får ni svaret. En tillfällig form av hjärtsvikt orsakad av sorg, stress eller ett krossat hjärta kan alltså orsaka fysiska hjärtsymptom. Ja. Ja, så gärna ditt hjärta gör faktiskt... Alltså Det gör ont. Det är ont. Det är det jag försökt komma fram till. För jag har varit hjärtkrossad och alltså ditt hjärta, alltså det gör ont. Det gör ont i hela bröstet fysiskt. Har du varit hjärtkrossad någon gång? Nej. Nej. Jo, alltså en gång för skitlänge sen typ. Hur påverkar det Nej, dig? va? Hur påverkar det Lasse dig? gick till Det Spybar. gjorde mig. Nej, men jag gick i högstadiet så det var jävligt länge sen. Aha, hur gammal var du då? 14, 15? 15 typ. Vad hände? Nej, det där kommer jag inte ta upp här. Har du någon som varit hjärtekrossad? Ja, men typ. Ja, typ. Hur påverkar Men det det dig? var man väl. Va? Menar du? Nej, inte senast. Innan. Förlåt. Okej, hur påverkar det dig? Jag tänkte, fuck det här alltså. Fuck this. Oj, Okej. Blev någon hjärtekrossad på Love Island då? Ja, eller? Ja, jag blev ju det. Ja, jag blev ju det. Eller så här, eller blev jag det? Jag vet inte. Ja, alltså jag blev bortvald då, så jag blev ju liksom dumpad. Fick du hjärtsvikt? Nej. Nej, han var inte värt så mycket. Nej, inte så. Nej, så dåligt mådde jag inte. Men hur var du i huset då när du kände det här? Nej men gud, jag var så ledsen. Alltså jag satt och grät så mycket. Ja, det var typ det. Okej. Nästa quizfråga. Är ni redo? Okej. När en kvinna och en man matchar på datingappar så är det män som tar initiativ att skriva först enligt en studie som gjorts vid Dublin universitet 2021. Men hur stor andel i procent tror ni det är det? Gissa. Det går snabbt här. 95%. 95%? 85. 85? 96. Okej. Rätt svar är att när en kvinna och en man har matchat på en datingapp så är det till 80% männen som tar initiativet att skriva först. Jag blir ändå stolt. Alltså, Vänta, så jag var närmast. Du var närmast, Ja. men det var ändå högt. Ja. Det är det. Hur upplever du det då? Men jag tycker många killar ute är fegisar. Men du hörde ju nyss 80%, hur kunde det vara? Ja, Jo men alltså så här, de tar ju, ja det är ju bevisat, men alltså jag menar mot mig så tycker jag inte så många tar initiativet. Men det är väl ofta, ja alltså svaret är ju att det är ofta så här killar som gör det. Men är det fortfarande traditionella könsroller? Tycker ni det? Ja, eller? Ja, det skulle jag också nog säga. Ja, alltså, som du själv säger, du vill ju att killen ska ta lite initiativ. Men brukar du ofta vara den som tar mer initiativ? När du är ute med killar? Nej, jag skiter i dem då. Men tror ni att det här med att mannen ska ta initiativ först, ta första steget, börjat komma tillbaka? Det har väl alltid funnits här. Jag vet inte, här i väst är det lite freaky Ja. så här och så. Jag tror att det är lite kultur, alltså vilken kultur man är ifrån. Jag tror Sverige är nog det landet med minst att killar liksom går fram på stan liksom. Men om man har varit i andra länder då är det så här, hej. Då är det den. Ja, men så här då. Du har varit i New York eller LA, du var där nyss.
Då är det ju folk som bara står där och what's up? Ja. Eller? Ja, Tänk om en svensk kille så bara, tjena, är det bra eller? Ja, nej, men det är klart. Han bara, yo, what the fuck? Ja, men klart, men det är inte, det är ju väldigt charmigt om en kille vågar komma fram till en ute och fråga om en snumme kanske, eller bjuda på en drink. Okej. Finns en till fråga. 2014 så var det fler som sökte till ett specifikt realityprogram än lärarutbildningen i Sverige. Vilken var det? Paradise Hotel. Okej, ja. Ja, jag ser också Paradise Hotel. Ja, Vad säger du? ja samma. Alltså, jag blev så chockad, du sa så snabbt, men du har rätt. Det är ju Paradise Hotel alltså. Jag vet inte, men jag tror jag läste någonstans. Alltså det här är helt sjukt alltså. Ja. Nu går vi vidare till följarfrågor. Spännande. Okej, så vi har fått in en massa frågor till just er från våra följare på sociala medier. Okej, första frågan är, blev du pressad av att göra saker som du annars inte hade gjort för att göra bra tv? Jag börjar med dig, Lazaro. Nej, alltså jag var bara mig själv. Alltså, ja, det skulle jag säga. Man släpper ju lös efter ett tag. Och tänker inte på att kameran är där. Man blir van. Så nej, pressad skulle jag inte säga. Nej, man blir inte pressad. Eller jag blev inte det. Jag var mig själv. Jag skulle säga att man blir lite så här som att man har... Du sa lite innan att man liksom, om man är med i leken får man leken tåla. Alltså, jag tror ingen egentligen är jättebekväm att bara ha 15 kameror och retakes och så ska man gå fram och strula med någon eller ge en lapdance liksom. Men eftersom att man var där så är det bara att släppa loss. Okay. Men de tvingade faktiskt aldrig gärna att vara så här att du måste göra det här eller något. Nej. Vadå, alltså tar ni retakes på saker också på reality? Kanske inte just det där. Vissa, men inte allt. Kan du ge ett exempel på något? Alltså grejen är så här, ni vet när heart rate challenge. Då sa de att om man vill ha musik till så måste man göra 2 tagningar. Så alla sket i det, så det vart ingen musik när man dansade och gjorde så. Och så ni bara dansade in, ingen musik. Folk tror ju att det är musik. Men jag har ju sagt med jag dem så här, bara, så det är ingen musik. Vi sitter bara och klappar. Det är knappt tyst. Jag måste fråga, Man börjar höra beatet i huvudet. Men vi hypade ju väldigt bra. Ja. Kära guzzarna. Okej, så hur äkta är det som vi får se? Alltså, på film. Alltså, man ser det liksom. Ja, men det är väl väldigt äkta, eller? Ja, alltså, jag tyckte att det var... Ja, det skulle jag också säga. Det är precis så... Med tanke på att det är retakes och så, blir det inte så här att man gör någonting nytt eller lägger till eller tar bort någonting? Som nej, det är inte så ofta det är retakes. Nej, men ibland är det väl liksom någonting. Men och jag vet också att ibland kunde produktionen säga så här, nu får ni prata om det här ämnet. Det är klart att det kan komma lite onaturligt ibland. Men känslor och sånt är ju äkta. Alltså, så är det ju. Verkligen. Alltså. Ja. Okej, men är du rädd för att folk inte vill dejta dig på grund av att du har varit med i ett realityprogram? Hur påverkas man av vad andra tycker? Jag vill börja, jag ser redan nu. Nej, jag har inte blivit påverkad av det. Jag skulle säga att jag har fått mer killar efter mig efter programmet. Samma, fast inte killar då. Har det varit samma sak? Har fler tjejer velat skriva till dig eller var det färre? Ja. Du har fått många tjejer. Guys, shoot your shot, guys. Det är ingen målvakt som står ändå. Jag är grej, jag kan ta bort det. Det är ingen målvakt där. Dejtar ni någon nu? Nej. Jag kommer inte spela undan alltså. Jag vet inte om jag vågar svara på det. Okay. Men... Nej, jag vet inte. Alltså... Stackarn, han blir typ rädd. Nej, jag vet inte. Man har ju emotion. Ja, exakt. Man har emotion liksom. Men har ni dejtat runt i alltså reality-poolen, om man säger så? Jag har inte det. Nej, det hade varit kul dock. Alltså... Shoot your shot. Okay. Morgan, vem vill du dejta? Vem ska... Nej, jag skojar. Jag har ingen. Okej, nu kommer nästa följarfråga. Okej, hur mycket kan man ljuga för att smita undan och manipulera produktionen? Vad händer utanför som inte syns? Oj, nej, det kan man väl inte, eller? Inget, alltså de har stenkoll. Ja. Stenkoll. Ja. I allt? Allt. Alltså... Det mesta. Alltså, ja.
Alltså smita undan, alltså jag kan ju säga att det var någon gång jag smet undan, eller vad ska man säga, det var liksom en död vinkel i huset, du vet när man gick under poolen. Och då gick jag och hon jag dejtade, som jag heter Matilda då, för ni som inte vet. Shoutout. Vi gick under där och skulle vara och bara liksom var där i någon minut liksom. Och sen kom vi ut där och det var ingen märkte. Vad gjorde ni där? Trodde vi. Nej men vad gjorde take a guess guys. Nej. Vi gjorde ingenting. Säker? Var det någon tumme upp där? Ingenting? Nej, man kan inte göra det. Liksom, jag kan inte ens ljuga här. Nej, men det som hände var att vi gick... Sen när vi kom tillbaka, ingen av er, ni var alla satt och badade och ingen märkte. Så direkt kom produktionen bara, Morgan, ni får aldrig gå där under igen. För vi vet inte vad som händer. Det är vi som har ansvar. Vilket jag tycker är väldigt bra. För att inte sådana saker ska hända som hände i Paradise Hotel det här året. Så de hade väldigt bra koll. Och det är bra att ha koll. Ja, ansvar. Ja. Men kan ni berätta lite mer om produktionen? Då haffade ni någon i produktionen? Förlåt. Alltså, om vi tar det på produktionen, var det någon kameraman som var extra snygg? Eller kamerakvinna? Var det någon där som var lite så här tjokat? Alltså, varför är du singel? Jävla kom. Alltså, jag har 2 stycken. Oj, 2? Men jag tyckte 2 killar var väldigt... de var fina att titta på i produktionen. Det är liksom ögongodis. Men sen blev man ju så här, men gud, vad tänker de om mig liksom? För de har sett mig i alla olika vinklar och allt möjligt. Ja, sant. Vad är bryt? Bryt är ju då när vi inte spelar in liksom. Så då får vi typ så här, killar hänger bara med killar, tjejer bara med tjejer. Och så hänger man med en av deltagarna svarig. Och så får man inte prata om någonting som har med programmet att göra. Vad pratar man om då? Bra fråga. Ja, det är det man pratar. Man åt typ och sov. Gjorde jag mycket. Sov under bryten. Det där är så tråkiga minnen tycker jag. När man all väntan. Alltså fy vad hemskt det tycker jag. Speciellt ute i solen. Det är lite förlåt, jag måste fråga. Det har inte en följare frågat. Men alltså, har ni koll på tiden och sånt när ni är där inne? Nej. Ingenting. Tog klocka, allting. Vad mer? Det hade vi väl ändå lite när vi hade mobilerna. Alltså, men de vill ju ta bort det också. De vill ju ta bort det också. Sen kunde man väl också se vid AC'n. Ja, exakt. Men, nej. Så ni har inte mobilerna 24/7, det är bara... Nej, bara några timmar under dagen hade vi väl mobilerna. Eller? Så, va? Fast man kunde inte göra så mycket. Nej, alltså, man kunde kolla klockan. Men 3 appar liksom. Klockan, sms, foton och galleri. Ja. Men alltså när vi gick upp på morgonen då visste vi inte klockan. Men då kunde ju någon springa och kolla på AC'n. Exakt. Alltså det här låter som ett experiment, jag ska inte ljuga. Ja. Det är ju typ det. Ja. En till följarfråga här. Hur mycket gjorde du för att hitta kärleken versus att bli känd? Kolla. Hur mycket gjorde du för att hitta din love of your life, yani? Och hur mycket gjorde du för cashen? Låt oss välja här. Okej. Alltså, personligen så... Nej, det var någon annan får se börja. Alltså, jag bara babblar hela tiden. Jag tog det bara allt som det kom liksom. Men hade man hittat kärleken där så hade det varit skitnice. Ja, alltså min dröm var verkligen att hitta en kille där inne. Och typ så här, bo ihop nu och ha ett jättefint förhållande. Är det inte något par som bor ihop? Jo, 2 par. 2 till och med. Ett par bor i Spanien nu till och med. Om jag ska svara på frågan. Så jag var där bara för äventyr. Jag förväntade mig ingenting. Men sen är man där och det man säger, ja men jag är här för att hitta kärleken. Sen ser man det igen och sen i alla andra det också. Då blir det så att man bara och så blir man väldigt öppen för det. Så det tog ju det var liksom ganska, jag fick lära mig mycket om mig själv att vara med. För att man bara går runt och snackar känslor hela tiden. Så att jag tror att inte vara öppen för det åtminstone. Då måste man vara lite psycho eller någonting. För att alltså det blir men så tror alla var öppna för det liksom. Ja. Exakt. Alltså, och att man blev det. Alltså jag kom inte in som det. Men sen pratar man om det hela tiden och sen bara fan. Jag ska bli kär nu alltså. Ja, alltså 100%. Jag tycker det är jävligt bra i alla fall. För att man är med varandra hela tiden. Det svåra är ju att hitta tid och se vem vill ta initiativ
Nu ska jag svara efter 1 timme för att han svarar efter 2 timmar. Det blir inte det, utan det är ju så här, man är med varandra hela tiden och bara alltså man gnuggar så här. Exakt. Så att jag tror man kommer väldigt nära folk 100%. som har gjort mer. Det blir så här, jag ska få bästa vänner för livet. Efter 3 veckor, alla mina vänner bara okej. Okej, nu går vi vidare till nästa följarfråga. Var du rädd för vad folk skulle tycka om dig som person när allt var över? Ja, men jag tror jag var det. Eller både också, alltså innan var så här, vad ska folk tycka att jag ska vara med i det här liksom. Det är klart man är rädd för folks åsikter, men det fick man ju också någonstans räkna med att folk skulle ha. Jag antar att alla här har vanliga jobb. Eller? Vad sa era kollegor? Mina kollegor garvade och bara helt rätt kär. Dina då? Jag sa faktiskt inte det till mina kollegor. De bara såg jag sa det till min chef och sa att jag skulle vara med i ett datingprogram och jag ville liksom hålla dem the low. Jag ville inte att alla skulle veta så det inte skulle bli ett snackis. Men sen så när det var så här morgonmöte så outade en tjej mig framför hela teamet. Va? Alltså lite så här på skämt. För hon hade sett reklamen. Vad sa kollegorna? Det var ju mycket frågor och det var så här, ingen var ju alltså, jag blev inte behandlad annorlunda eller något. Så det var ju kul. Okay. Det var väl typ det som var planen. Så dina kollegor någonting konstigt? Det var faktiskt mina kollegor som fick mig vara med. Riktigt? Ja, jag tänkte jag börjar garva aldrig i mitt liv. Och sen sa de, kör. Det är ju perfekt. Så shoutout Carl. Shoutout Carl. Ja, och Robin. Och Robin. Ni 2. De manipulerade mig till att jag tar en intervju. Sen blev det en till intervju. Sen blev det en till. Och sen fan, det är en bra idé. Sen var jag med. Men okej, ni är ändå med i ett realityprogram. Och det är massor med kameror överallt. Alltså blir det någonsin stelt på grund av kamerorna? I början kanske. Ja, det kanske var något så här i början. Men man blev ju rätt bekväm alltså, snabbt. Det blev ju som vanlig vardag där inne liksom. Nej, hur lång tid tog det för att det skulle bli din norm? Alltså, var det på en dag du bara, shit, jag pajsade en kamera här. Nej, men grejen är så här då, jag är mer bekväm med kamerorna som bara var uppe i hela villan. När det är kameramän och sådär så kanske det var någon dejt eller något. Jag min sista dejten med Andrew, det var inte stelt, men det blir lite så här, att de sitter och kollar och lyssnar på allt man gör. Alltså kameran i toan var ju sjuk. Ja, jag vet. Alltså ofta jag tänkte men det var så jävla obekvämt. Vi satt ju och kissade liksom framför. Ska stå upp. Det var tydligt att de kan se liksom, så här. Alltså sådär. Rätt på ballen. Hade ni micken på en ni gick på toa? Ja, alltså jo. Eller men jag la den åt sidan. Eller jag la den åt sidan. Men alltså hur såg toaletterna, alltså kameran i toaletten? Jag drev bara när jag sa sådär, var det verkligen kameror i toaletten? Ja, alltså, det var om det här är toasitsen. Det var en kamera här. Som åkte upp och ner. Så när man skulle stå upp så kollade kameran liksom. Och det var killarnas toa. Så att om vi skulle stå upp och kissa. Freaks i produktionen alltså. Men grejen är det här att jag hade ju micken på mig när jag var på toa. Alltså både när jag gjorde det ena och det andra. Alltså jag hade alltid mick. Alltid. Men varför har man en kamera i toaletten? Jag fattar inte. Men det är för att det är mycket snack där. De vill ha liksom, foton från när killarna fixar sig och snackar i toan. Men det fanns en tjej i toa som inte hade. Den hade bara säkerhetskamera, men det var ingenting. Ja, exakt. Det var säkerhetskamera. Okay. Jag har en fråga. Skulle ni vilja vara med i fler realityprogram? Ja. Hon var snabb. Ja, fast det är på vad? Vad skulle ni inte kunna tänka er vara med i? Alltså man vill ju aldrig stänga några dörrar och aldrig säga nej. Liksom. Men jag hade nog helst skippat PH i dagsläget. På grund av jobb och så. Ja, sen du, vad skulle du? Jag skulle också nog skippa. Alltså nog mer en liten utmanings- och tävlingsinriktad. Alltså, det här, jag lovar, när jag sa den här frågan, jag tänkte på Robinson direkt på dig. Som typ Robinson. Jag typ tänkt, och Förrädarna. Jag såg Förrädarna första gången häromdagen. Alltså, det var kul. Ja, det verkar kul. Ja. Så TV4 om ni ser det här. Alltså, ja, faktiskt. Kasta oss. Vilma, du då? Jag vill inte vara med i PH eller Ex on the Beach. Finns Ex on the Beach kvar? Eller om det kommer skulle ta bort det. Men alltså idag fick jag höra att det kommer tillbaka igen. Varför vill du inte vara med i det? Nej, men jag vill inte vara med i sådana program. Jag vill gärna vara Bachelorette.
Vart är kameran? Kolla Robin. Jag vill vara i Bachelorette. Ja, men alltså fattar ni, då kommer jag, hur många killar är det? 30 män som bara... Alltså, jag som är där för mig. För dig. Alltså hallå. Sen Let's Dance där. Wow. Ja, Let's Dance. Men okej, ni säger P och Ex on the Beach och ni vill inte vara med i såna program. Alltså vad menar ni med det? Vadå är sånt program? Där det dricks mycket alkohol, där det stökas och där det skriks och svordomar och drama sex. Något som kan, program som kan stänga dörrar. Men vadå, dricker ni inte i Love Island? Nej. Ingen alkohol? Alltså det är 2 glas bubbel. Så det är bara onödiga kalorier egentligen. Man blir inte så full på det. Nej. Det är bara 2. Så det är liksom, man blir inte berusad. Nej. Typ sömnig alltså. Upplevde ni, eller upptäckte ni någonting nytt med er själva när ni var med i programmet? Eller efter ni var med? Ja. Du sa snabbt. Vad upptäckte du? Jag upptäckte väl att jag har varit heartbroken. Att man har varit låst. Jaha, och sen snackar man känslor och man bara shit, det här var ju... Varför blir det helt jobbigt nu? Jag minns att jag fick lite, efter typ 3 dagar fick jag jävligt... Alltså jag blev väldigt emotionell. Så jag bara så här började gråta. Jag har inte gråtit på 2 år. Så att göra det där och då, så här, jag mår bra men ändå inte. Och det är för att man bara pratar känslor och då bara kommer allting ut samtidigt. Och så var man en ny man. Du då? Jag skulle säga att det jag upptäckte med mig själv är att jag har ett starkare psyke än vad jag trodde. Jag trodde att jag var mycket svagare, men jag är inte så svag som jag trodde. Lazaro? Ja. Alltså jag vet inte. Alltså jo, att jag har väldigt lätt för att typ fastna för någon. Men också att jag kan släppa den personen väldigt snabbt. Fast jag var typ så här besatt av den personen. Alltså jag tror att jag tror jag har svårt. Nej. Men jag tror jag har svårt för kärlekskänslor typ. Tror jag. Men jag är så med att jag är likadan. Alltså att det ska liksom vara djupt, det har ni problem med. Att jag känner typ så här, den här personen är jag kär i. Det kanske känns så tillfälligt, men jag är bara lite besatt av personen tillfälligt. Ja. Och sen så kan jag släppa den lika snabbt liksom. Det händer mig hela tiden. Ja. Okej. Så vi kommer att träffa fler kompisgäng här också. Vi har precis träffat er och ni har varit helt otroliga. Har ni något kompisgäng som ni vill att vi ska träffa? Vilma, småstadsgäng kanske för dig? Ja, men kan du ta in ett gäng som är från en liten stad? En liten stad? Nej, jag skojar. Nej, jag inte det. Nej, gud, alltså all kärlek till småstadspersoner. Varför skulle vi inte göra det för? Ja, men jag vill inte vara det. Vilma sa att ni ska vara här, guys. Hon har blivit PR-tränad. Jag vill höra liksom det här. Nej, men jag vet redan hur det är. Så här, typ så här nepo babies. Alltså så här, att man är infödd i en skitrik familj eller så här, man har en farsa som är Zlatan Ibrahimovic sonen, alltså något sådär sjukt. Kan ju bli svårt, men alltså att man är kanske född in till en väldigt privilegierad familj. Det var kul att ta in dem på. Hur känns det att ni är på Rose varje helg? Alltså typ så. Ja, hur känns det att borda varje helg? Ja, varje helg. 10 lax, bara sådär, ingenting. Okay. Grishgrabbarna. Ja, exakt. Grishgrabbarna? Nej, men kan jag ta in grishgrabbar? Ja! Men alltså, så smart. Och med de orden så vill vi säga 1000 tack till Lazaro, Vilma och Morgan. Så kul att ni har varit i studion idag. Och vill ni som har lyssnat ha mer av Tänk till finns det på YouTube, Instagram och självklart på TikTok. Och vill ni lyssna på mer av podden, ja då finns vi där poddar finns. Yes. Och känner du vad? Jag vill också vara med. Ja, då kan ni skicka DM till oss på Instagram bara. Okej, vi hörs då. Hej då!